Penny? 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 Vem är det som är här på besök? Vem är här? Ja, men du får berätta vem det är som är här. Ja. Vem är det? Nelly. Ska du sjunga någonting för Nelly? Hon kanske vill höra Broder Jakob. Broder Jakob, Broder Jakob, sover du och fattar? Nej. Jag fattar. Hej. Är hon fin? Nej, jag har sommat. Nej. Här är lilla Lindro.